ligger nu, ta en kula, ni tittar inte på den, ni håller den mot bröstet och visar den inte för någon. Jag har nu fem potentiella lymna som drog blott. Det är lite mer ljus i salongen. Jag skulle vilja att du tittar i din hand. Om du verkligen är oskyldig eller inte, så att du inte blir anklagad för något fruktansvärt brott här. Anna, och där har vi Johan. Anklagad för mordet på kapten Lucifer. Jonas! Var befann du dig när skottet gällde över hela skeppet? Jag matar kölsvinet. Du matar kölsvinet? Oh. Där har vi lymen! Där har vi den guldiga kulan! Vi ska ha fram din guldiga kula! Där har vi den guldiga kulan! Och du tar sin kula! Här har jag den pistol som avfyrades natten då mordet begicks. Den hade en skalle med korslagda ben under sig. Mördaren hade också låtit tatuera in det på sin vänstra hand. En dödskalle med korslagda ben. På sin vänstra hand fanns en tatuering av en dödskalle med korslagda ben. Mördaren hade också låtit gravera in sitt namn på pistolen. Jasmin, det finns en metallyta här. Jag skulle vilja att du känner med fingret över den att det är en ingravering i metallen. Känner du att det är en ingravering i metallen på pistolen? Det står ett namn, Carolina. Och om du tittar här nu så finns det alltså en ingravering av ett namn på baksidan av pistolen i metallen. Du tar ditt finger och känner över så att du känner att det är en ingravering i metallen. Visst är det så? Jasmin, mina damer och herrar, va? Lena ingraverad i pistolen, i metallen.